Hej! Nu ska du lyssna på texten Sara från Språkvägen B. Titta på tankekartan. Sara. Hon heter Sara. Hon kommer från Chile. Hon kom till Sverige för 5 månader sedan. Hon har ingen familj eller släkt i Sverige. Hon är ensam. Hon bor i en lägenhet. En granne heter Mona. Mona kommer också från Chile. Mona och Sara är vänner. De är kompisar. De fikar tillsammans. De promenerar på kvällarna. Mona kom till Sverige för 10 år sedan. För 10 år sedan. Hon pratar bra svenska. Mona hjälper Sara med svenskan. En dag ringer Sara på Monas dörr. Mona öppnar inte. Hon är mycket sjuk. Hon har feber. Sara hjälper Mona nu. Hon lagar mat till Mona. Hon går till apoteket och köper medicin. Träna nu på att berätta om Sara med hjälp av tankekartan. Titta på bilderna och berätta. Lycka till!